lite för. Och när det gäller fildelningen, ja visst, det du säger är rätt, men alltså det finns ju inte någon människa i Sverige som tror på att Moderaterna skulle stå för fri fildelning. Men ni har haft regeringsmakten i två perioder och det är inte så att det har blivit liksom bättre för fildelare på något vis. Tvärtom så har det varit skärpningar på alla fronter som ni har kunnat skärpa nationellt, och ni representerar nej till fildelning, nej till det nya även i EU-parlamentet. Så att ja visst, det du säger är rätt, men tyvärr så är inte det Moderaternas politik. Men du är jättevälkommen att rösta på Piratpartiet i EU-valet om du vill. Det skulle jag uppmana dig till.